Godmorgon, nu åker vi grosshandlaren med cykel. Det var sånt jävla regnväder i morse. Men det klarnade upp. Perfekt. Jag tror jag börjar bli järnvaskad när jag lyssnar på Ring P1 här nu och hör. Fan, det är mycket, mycket nu alltså. Men det brukar vara, det är samma som vanligt. Den sista som ringde in här nu, hon var så förbannad, vet du, på våra folkvalda, för de inte har respekt. Inte ens mot varandra har de respekt. Ja, det är konstigt egentligen. De har ju samma, de tillhör ju samma klass. Ja, inte riktigt. Inte riktigt i alla fall. Men de har väl samma arvoden delvis. Det har de väl. På gräddhyllan. Men alltså, de har inte samma åsikter om hur man ska leva och lära. Ja, det kan de ju inte ha, men det borde de ju ha, för de är ju folkvalda. Det är vi som försörjer dem. På något eller annat sätt. All makt utgår ifrån folket. Så det skulle inte vara några problem sinsemellan egentligen. Men tyvärr så finns de där problemen. För vi är ju bara flockdjur, vi människor. Och jämför man svensk riksdag med andra parlament, så verkar svenska sandlåda vara värst. Men vi har ju varit utanför konflikter, riktiga stora världskonflikter eller egna konflikter. Och det är Europa, så, ja, Europa är krig eller något sånt där. Så. Det är Sverige och Schweiz. Och Schweiz har kommit längre än oss egentligen. Där har de folkstämmer där alltså. Folkval har de. I sina små kantoner. Kommuner typ. Där röstar de. Ja, det blir hela Schweiz då. De har folkomröstningar. Det skulle vi behöva i Sverige. Vi har ju haft några folkomröstningar. Det har varit 3 alternativ. Jag skulle kunna ha några stycken där med bara 2 alternativ. I samband med oro och sånt som komma skall. Fördelningspolitik och säkerhetspolitik. Det vore inget fel. Och sen hur många vi ska ha kvar som lagstiftare i landet kontra i Strasbourg, Bryssel. För de ska räknas ihop allihopa. Ett land som har 10 100 000 inbyggare som bor i landet då. Och så räknar vi med då som bor i Portugal och lite överallt annars i Europa. Så, eller ja, det finns väl fler som bor, som har svenska medborgarskap, som bor i Thailand och de är permanentboende där, är de väl kanske. Det kanske de inte kan bli heller. Likadant rätten till en pension fast man inte har arbetat så mycket. Det ska väl finnas någon slags pension. Jag har en vän nu som är i Norge och jobbar på Tivoli i Norge. Som har fladdrat runt i Sydostasien sedan 1985. Han har jobbat där. Men han har inte jobbat på svenska företag. Ska väl kunna få en pension i alla fall. Så går det att leva på om man kommer tillbaka till Sverige nu. Framöver. För han har inte fuskat något eller något sånt där. Han har inte tillfört något, säger de. Ja, men vad fan, vad är det som man inte har tillfört då? Som är... Ja, det är skattemedel då. Eller han har inte varit med och byggt landet. Ja, men han har jobbat som lärare i Vietnam, i engelska typ. Där har vi tillfört något, det är som Bai Bang i Vietnam då. Han har jobbat lite, och sen har jobbat i Thailand. På Tivoli. Och i och för sig har det väl varit... Inte varit svenska arbetsgivare. Men det har väl för fan ingen betydelse. Då ska man väl ha rätt i alla fall någon slags pension. När han blir 65 eller vad fan det är för ålder de ska ha nu. Eller 63 är det väl redan nu nästa år. Nej, då är han en sån där latmask, för han har inte jobbat i Sverige. Han har inte jobbat,
Han har inte varit på spekulerat på börsen i Sverige. För då jobbar man så in i helvete när man köper och säljer aktier. Eller fonder. Det är skitjobbigt. Det finns väl en robot som sköter om handen också. Det gäller bara för en inställd va, så matar den på. Är det bitcoins? Blockchain? Det är ju skitjobbigt det där. Det är jobbigt som fan att följa med. Om man vet hur man ska göra nu. Man ska i princip köpa coins. Ripple vad de heter. Ja, Ripple, det fanns 7 stycken en gång i tiden. Men det finns det visst 100-tals olika coins. Det är sant. Ja, man måste ju alltså... Och så ska man väl vara med i någon förening också. Det behöver inte vara någon aktiesparareförening eller någon svenska skattebetalareförening eller något sånt där. Eller Timbro. Det behöver man inte vara med i. Utan det finns så mycket medlemmar i föreningar nu så det räcker att bli över. Idrottsföreningar. Delegarskap i bollklubbar. Får man vara med och finansiera klubben med och antagligen vissa gånger när det går ut för. Aktivitetsstötte där med är ju. Man får ju statliga stöd till kommer spela minigolf på vintern också vet du. Och få bara nu 6 stycken på varje tillbud. Varje gång du har ett när du tränar. Det är svårt att spela minigolf på vintern. Det går ju inomhus för fan. Det går ju att bygga arenor. Det är likadant arenor för frisbeegolf. Inomhus. Det kommer. Det är kul att det blir nya idrotter. Nya sporter vet du. Nya arbeten. Det heter ju tjänstesamhälle. Då måste man legalisera allting som arbete. Till och med spela trumpet med röven. Man fiser, vet du. Finns det en sport där jag är med? Släpper väder. Metangas. Äter bruna bönor och lite jox, vet du, så man får igång ett, vet du. Jag är lite chauffröjt över det hela. Särlig pipa. Det är sant. Nu är det mycket trafik här, fy fan. Oj, fredag vet du. Nu stressåker folket vet du. Fy fan, de har snart helg vet du. Jag ska göra som han sa alltid, våran före detta. Det var ju vad sa han för någonting alltid här nu som. Han sa någonting, det var mys, lördagsmys sa han. Fredagsmys. Matpiraten i Flen. Fy fan, det blir den där sockerbomben där. Ska öppna till jul. Då ska det vara lek för ungar. Men framförallt ska det vara godis. Godis till förbannelse. Stackars barn vet du. Ska barnen med dit och leka då. Och äta godis. När föräldrarna handlar. Har de tänkt till lite matpiratens grosshandlare. De andra i Flen måste också göra godis. Så massor med godis i kassorna vet du. Socker. Och chips och fan vet. Det undviker man ju nu för tiden för att det var man inte äter, det är ingen mat alltså. Det är lyxvarianten. Betat socker. Betsocker, men det var inte betat socker för det innehåller väl kvicksilver. Betat vete. Frön. En liten nyckel in där borta. Oh. Man tänkte till lite igen. Nej, man ska inte lyssna på de här jävla P1-programmen längre heller. Ring P1. Man blir bara förbannad. Och på Facebook är det massor med, som har rättat upp sig på med. Ska man inte lära på. Det är ju fria, det är fritt alltså. Får det hatteri. Det är svårt nu också att kunna kommunicera utan namn och personnummer och sånt. IP-nummer. Göran P. eller Göran Dahlström
Hade ju dött, skrev någon pojke. På skola, vet du. Eller flicka. Nu jagar de personen i fråga. Men det kostar ju pengar. De hittar först skola först och sen den datorn och den eleven. Det blir dyrt. De kanske inte menar någon illa, va? Men då slår de ju på som fan att det, i liberala pressen att det var en stor händelse. Det kräver lite hackerskunskap för att kunna göra det där. Alltså. Bibliotek, hur fan gör man då? På Bibeln, det finns det datorer på Bibeln. Ja, det är också nu. Förr kan man gå in och ta en dator på Bibeln. Och sen loggar man in, vet du, med. När man loggar in, man kom ut på nätet, Arbetsförmedlingen. Man sökte jobb på Arbetsförmedlingen. Och så kunde man gå ut samtidigt. På och dribbla lite. Det är sant. Skattebetalningsförening hade en sida där man kunde blaska ut massor med skit. Fritt ur hjärtat i alla jävla svenska tidningar. Det var då när borgarna, ja, de hade inte makten då. Det var före 2006. Sen har de tagit bort den tjänsten, jag vet inte varför. Ja, det är klart att papperstiden har försvunnit också. Det är sant. Det blir bara färre och färre. Nu ska det väl lägga sig lite pengar. Nya pressstöd, säger de. För min del kan ta bort allihopa, jag skiter i vilket. Det är bra att tända med papperstidningen. Det som står i dem annars, det är dödsannonserna som är intressanta. I lokala tidningar. 100 år sedan, okej. Okay. 50 år sedan. Vilka var det som såg dotter lite tinner och gjorde det och det och det? Oj, vilken stor nyhet alltså. Ja. 50 år sedan, 25 år sedan och 10 år sedan. Även 100 år sedan, eller 50 år. När Vegurra var här och sköt lite älgar. Eller hjortar någonstans. Fidde Komina, omnöjd. Inte ser de inte heller. Fast de finns ju kvar, de där. Alltså, diktaturen är kvar fast som kreatur. Ja, de har ju kreatur också. Oss. Diktaturskreatur, ja. Det är ju Fideikommin då. Nej, det är inte kommun utan oligarkin. Oligarkerna, de är det rubbat på. De släpper inte från sig någon aktiebolags. Det började väl i Falun då, det 1500-talet. Koppargruvan där. Klinsborgarna, vet du. Karl högg i allting i Sörmland. Eskilstuna omnejd. Klinsberg. Det är sant. Men Karl Hygga, det gav ju oss lite pengar, alltså svenskar. Vi gick väl på export då. Även träkålet gick väl på export. Det brittiska imperiet. Vi är liksom sammanstöpta med imperiet. Nu har vi ett nytt imperium vi måste gynna också och vara med i. Annars går det stå. Istället för att köra små länder. Kungahus bör inte vara med länder, republiker. Då ska fan vi kunna. Då ska inte behöva vara tvingade att följa de stora. Men det funkar inte så heller. Det funkar inte så heller. Investor, de är inte små. Ska vara tacksam. Min morsa jobbar på Investor. Det gjorde jag med. Jag jobbade på Skanska. Jag jobbade på Scania Vabis. Det var också Investor. Så jag ska vara tacksam att de finns. Inte fan om jag ska vara det alltså. Har inte Investor funnits på 60- och 50- och 40-talet, då har det funnits någon annan jävla oligark i alla fall som har tjänat pengar på arbete. Jag vet inte, ja, de betalade väl skolan då med, men då var ju skolan likvärdig. Det var ju statliga skolor. Det fanns väl Lundsberg, Sigtuna, Gränna som var någon jävla slags internatskit någonstans. Ja, det fanns väl Solbacka med. Men det var ju skap för de här så kallade makthavarnas ungar. Och de finns ju kvar än idag, en del av dem. Diplomatbarn typ.
Där man ser, där lär man sig och räntesnurra privat. Det ser jag. Jag har gått på Svensk Handelshögskola, vet du. Jag gick bara gymnasiet där, säger man. Det finns ju papper på det. Vad lärde du dig? Inte ett jävla skit alltså. Inte göra budget ens. Ja. En egen budget. Så mycket kan du konsumera. Det var ju räknuppgifter till och med. Hur många äpplen och päron. Så var det. Jag fick ju 3 i matte. Jag skrev ju av Thomas Olssons prov i dian. Fick jag 10 i matte. Men jag har lärt mig matte också. Med åren. Köpte in saker i Indien då. Det var mursten. Cement. Byggmaterial. Till en klinik och en skola. Jag behövde ingen jävla kunskap och inga mutor var det heller förresten. Vi mutade ingen där. Men samtidigt håller de på med att sålde vapen. Det var 1984. Och skandaler. Nu var ju Scania där också nu. Och mutade någon slags indisk minister. För nu är indierna, nu är de inte kongresspartister, utan de är hinduer, så kallade hinduepartier. Är det någon skillnad? Nej. Jo, det kommer in gudatro i systemet. Lite, det, hinduismen är lite mer åt våran gamla tro här i Sverige. Asatro. Isländska asan. Eddan. Island har ju kvar lite av det. Bevarat. Rurik av Novgorod. Han är ingermanländare. Så ryss. Om inte svenskarna gör anspråk på ingermanland också. Svenskbygden är i Ukraina. De pratar ju svenska i Ukraina. Kan du förstå? Då glömde de bort svenska. Nu snackar de ukrainska. Det gick väl inte att köra hårt där. Nej, men ni är ju svenskar. Ni pratar ju svenska. Då kan väl ni hänga upp en svensk flaggjävel här nu så. Undrar vad Khrushchev och grabbarna tycker om det här, ukrainarna. Svenska fanan. Hänger i Ukraina. Och den gör väl det utanför ambassaden. Konsulatet. Ja, nu kan vi det här. Hej då.